Vi är tillbaka i Fall Guys, äntligen, jag vet. Jag tog en lång paus från det här och nu är säsong 2 äntligen här med medeltidstema. Och med den här uppdateringen så har de lagt till massa nya banor, kostymer, nya titlar och grejer. Och jag har faktiskt redan köpt en sak och det är den här nickname-saken som är Fun Guy. För man har nu nicknames och sen har man också nameplates och liknande. Så det är massa nya coola saker. Om ni kollar här i Battle Pass till exempel, här är det så här massa kostymer och grejer. Alltså det är coola grejer. Jag tror att det säger sig själv att jag inte klarar av ettan, alltså Battle Pass 1. Och jag kommer förmodligen inte göra det här i tvåan heller, för jag får typ inga vinst. Men det är lugnt. Det här är i alla fall de coola grejerna man får härifrån. Så om ni vill skaffa det själva så är det nu den chansen att spela. Det är... Vi kommer hålla på i 60 dagar ungefär. Det står 59 just nu. Jag gissar att den håller på att räkna ner liksom. Så vi får se hur det här blir. Men då nu tycker jag att vi hoppar in. Jag vill prova på de där banorna och se hur säsong 2 är. Vi börjar med DoorDash, okej. Jag hade hoppats på en ny bana, för jag är mest sugen på att prova på de nya banorna liksom. Men det är okej, det får bli så ibland. Man får stå ut med de gamla också. Men på ett sätt är det också bra, för det confirmar ju att de har lagt till nya banor och inte bytt ut eller tagit bort det gamla. Så förmodligen så är det bara blandat. Däremot så vet jag att det nu finns en show selector, så de kommer lägga till game modes liksom. Just nu finns det bara min show som är alla banor. Och sen finns det The Gauntlet. Och jag är inte säker på vad det innebär, men jag vet att det både är gamla och nya banor där. Jag gissar att det betyder att man kör utan teamspel, vilket är grymt. Men jag är inte 100% säker, så har ni koll på det så får ni jättehemska med det i kommentarerna. Men nu måste vi snabbt springa igenom alla doors här. Jag ligger långt bak. Vi måste ju qualify såklart, så vi måste köpa oss vidare genom de här munnarna och ta oss till slutet där vi har... Det var som en stor hammare. Jag tror att det är nytt liksom. Den bara snurrar och försöker skjuta iväg alla. Så vi provar att hoppa ner på den kanske. Så kanske vi kan få en boost för att komma ikapp. För nu ligger vi ganska långt bak här i strömmen. Och det innebär att vi förmodligen inte ens kommer hitta in i mål. Åh nej. Hopp. Kom igen nu. Skjut iväg mig. Ah, okej, den är där framme. Jag tror att det var precis bakom här. Kom igen. Skjut fram mig. Nej, okej. Det gjorde typ inget. Och vi har förlorat första rundan. Inget gott tecken, nej inte alls. Som ni säkert kommer ihåg och som man naturligtvis förstår är mitt mål att få en vinst. Jag har vunnit en gång tidigare men det var inte på en video, så målet är för mig att bara kunna få en vinst. Det är allt jag begär. Jag vet inte, jag har gjort typ 3 videos hittills och jag har inte kunnat få en enda vinst. Så det säger ganska mycket om att jag är sämst på det här spelet, men det är lugnt. Vi ska kämpa på, jag ska få en vinst förr eller senare. Det kanske blir den här säsongen, det kanske blir om 5 säsonger, men en dag kommer det hända. Okej, vi kör... Vad heter den här? Gatecrash. Ja, DoorDash och Gatecrash. Det är alltså... Det är inte många mycket nya banor hittills. Nej, nej, men det är lugnt. Den här brukar gå bra ifall jag inte blir knuffad och liksom muckad omkring sådär för mycket. Då borde vi klara oss till slutet. Och qualify för en gångs skull. Jag vet inte hur jag misslyckades första rundan. Men den här gången... vägen, tack. Då ska vi klara oss. Det ska jag lova er. Woop! Nej, kom igen. Kom igen, spela. Nej, gör inte så här mot mig nu. Jag måste vara inne i slutet här. Åh, glid ner för schampot eller vad det är för något. Och in i mål! Woo! Och då kommer vi se det här legendariska momentet. När man själv får stå kvar och alla andra faller ner. Åh, det är ljuva ljud i mina öron. Man ska vara schysst. Man ska vara en schysst vinnare. Nu är vi vidare till nästa runda. Perfect match. Kom igen. Vart är alla nya banor? Jag vill köra nya. Ja. Jag tänker att vi skippar den här ganska mycket på video. För ni vet hur det går till och det är samma sak som vanligt. Så jag kör till liksom sista gissningen. Nej, jag misslyckades. jag är inte på topp idag hörni. Vi kör igen. Nej. Vad är det här då? This is heist. Det är okej banor och så, men jag är här för att köra de nya liksom. Åh, jag blir besviken. Kom igen spelet. Ge mig några nya banor du. Där springer vi igenom och sen så vidare till nästa. Sådär ja. Easy peasy, lemon squeezy som folk brukar säga. Vi har en ny egg siege. Det här är så här medeltida egg collection, eller hur? Vi kom på rätt lag. Eller rätt och rätt. Så länge det är gult så är det lugnt. Och kolla, här har vi de fina äggen. Åh, ge mig ett guldägg. Ja, nej. Fick inte iväg lilla guldägg. Nej, ge mig. Åh, kom igen. Vi är snart rätt här. Jag ska skydda ägget. Vi ska skydda ägget hela vägen hem. Åh, det är yxor och grejer. Åh. Kläck inte ägget nu. Försiktigt. Såja. Wow. Åh, fällbron åker upp så där. Vad cool. Går det bra? Jag måste rädda dig. Nej. Kycklingen tar ägget. Eller duvan. Den röda duvan. Ge oss ägget. Vi ligger typ sist just nu.
Åh, jag gör så här, jag springer bort till de röda. Aj, slog i pannan. Vi måste snå ett guldägg, det måste vi göra. Jag ångrar nästan att jag sa att jag hamnade på rätt lag, för det känns som att vi hamnar på fel lag ändå. Men här har vi äggen. Vi bara tar smit iväg med dem. Vi har bara 6 ägg själva, det här är ju inte okej. Kom igen nu, vi måste bara över här. Nej, släpp ut mig. Tack, mammuten. Ja, annars så kommer det sluta illa för dig. Så, tack, nej okej. Jag vet inte vart ägget tog vägen, men det finns ett ägg här borta. Jag nöjer mig, jag tar bara det jag får liksom. Nu ligger vi lite bättre till. Och ni ska inte sno våra ägg. Nej, jag kommer göra omelett av dig. Nej, sluta, tillbaka ägget. Nej, hit med ägget. Din lilla tjuv. Nej, rör inte guldägget, guldägget är vårt. Det får ni absolut inte röra, nej. Dumma dinosaurie, ni drar från det gula laget. Ni ska ut härifrån, 20 sekunder, vi ligger 2 just nu. Så det är lugnt, och det gula laget verkar förlora. Så det brukar vara som alla säger, det gula laget förlorar typ alltid, stackarna. 3, 2, 1. Och vi klarade det. Woo! Qualified. Och det betyder också att första medlet till banan, säsong 2 banan jag körde, den vann jag på. Yes. Kom igen nu, 2 i rad. 2 i... tilltag. Är det lag eller är det solo? Jag vill köra nya banorna, snälla. Snälla lilla spel. Ja, det är solo. Alltså den här är alltid så här 50-50 för mig. Antingen går det superbra, eller så snor någon i sista sekunden liksom. Det är typ så det brukar gå till. Och nu börjar jag också utan svans. Jag är inte bra på att sno svansar, det är typ det som är problemet. Men mina vänner, det måste vi räddning på ifall vi ska kunna vinna en runda av Fall Guys. Yes, okej. Nej, tusan, din lilla papegoja. Yes, vi gör oss här inne. Här inne är det bra. Vi har 1 minut och 7 sekunder på oss, så det är mycket tid kvar tyvärr. Men så länge vi står här i mitten och gömmer svansen så här, då har vi lite stor chans. Nej! Det var en annan läsk som stod där också. Vad tusan. Vad schysst mot dina läskkompisar. Ska inte bara sno sådär. Jag skulle aldrig, tack så mycket. Jag skulle aldrig sno en svans från en läsk. Nej men gud, skärp er. Du får inte sno min svans. Snälla lilla duva, snälla. Det är 40 sekunder kvar, du måste ge mig den där svans. Snälla hammaren, skjut mig till någon som har en svans. Det funkar, men jag fick inte någon svans. Nej, snälla. Det här går inte bra. Yes, jag fick en svans. Kom igen, 20 sekunder kvar. Så springa. Nej, någon stod den. Nej, jag ser inte någonting. Nej. Tusan, 13 sekunder, jag kommer inte få en svans. Jag kommer förlora. Mammuten, ge mig svansen. Tack. Yes. Förlåt, era öron blev säkert döva där. Men gud vad klart jag blir. Det är så taskigt att sno sig sista sekunden. Men jag har aldrig lyckats med det förut, så nu känner jag mig stolt. Och nu är det bara top-tjord kvar, men vi får se vad som händer här näst. Alltså varenda bana utom en hittills har varit de gamla. De har gjort om dem lite grann, det är så här coola mönster och liknande. Men det är, jag vill ju köra de nya. Jag blir så besviken, Fall Guys. Kom igen, ni kan inte släppa en ny säsong och sen inte ge mig nya banorna. Ja, här har vi bara 7 chanser, eller 7 platser att vinna. Så vi måste göra bra nu. Okej, gå vidare. Det var 4 till. Nu ska vi inte bli knuffade, tack. Nej, släpp mig, så. Där vet vi att det inte är något. Är det här hela vägen till slutet? Vilket håll ska vi? Kom igen, vi har 7 av oss, kommer klara det här. Det kommer gå dåligt. Är det rakt fram eller är det åt sidan? Sidan, okej, sen rakt fram, eller? Alla var knuffas och håller på. Okej, så, någon tog chansen där. Hur långt ut ska vi? Vi ska till slutet typ. Okej, här måste det vara. Nej! Tusan också! Det här bådar inte så gott, hörni. Nu kommer vi nog förlora. Det där var inte alls bra. Nej! Knuffit och kull mig, hallå! Jag försökte bara sprang av. Okej, här är det! Kom igen, hopp! Och sen, nej! 3 runder, det tar jag. Det är okej. Vi kör en gång till. Och där fick vi en ny färg. Night Fever! Wow! Riddarfeber? Det är ett ganska coolt namn. Kolla in den här! Du har yxor, snurrande spik, så här, cylindrar, fler yxor, stora vältgrejer och sen så den där broar. Det här blir coolt! Okej, då är vi en riddare. En riddares mardröm, en så här feberdröm. Wow! Nej men det här var ju så cool! Och jag älskar hinderbanorunder liksom. Det är, alltså, för mig så här, vissa minigames är helt okej, men just hinderbanorna, det är mina favoriter, typ slime climb och sånt. Wow! Där var det nära att jag föll. Så nu gäller det bara att vinna också. Jag menar, tar vi oss inte till slutet, då är jag besvikelse för säsong 2. Okej.
Hela tiden på att ramla liksom. Wow! Schysst! Det går bra. Det här är cool. Kolla, det är bara en stor logg som välter fram och tillbaka. Oh, man får liksom springa och invänta att den åker förbi. Spring, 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 spring. Oh, hopp, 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 hopp. Oh, yes! Vi är topp tre! Och då åker fällbron ner. Och så över. Oh, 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 nej, hoppa ner här, hoppa ner här. Oh, yes! Och vi är nummer tre. Det här gick så bra. Åh, oh, kom igen. Kan det här bli rundan med flera season 2 banor och en vinst? Eller kommer det bli helt fel? Det får vi se. Nu kör vi nästa. Det är lite så att liksom... Det är reklam och brott hälften av banorna, eller mer än hälften, då det bara är gamla banor. Och de är okej såklart, men jag menar, jag vill köra de nya. Och då är det så att när liksom de nya medeltidsbanorna kommer, då är det som värsta snackset, alltså jag blir så glad. Så ja, jag tror att vi är förbi den här och sen får vi se vad som händer härnäst liksom. Om jag inte nu hamnar sist, det vore väldigt tråkigt. Wow! Yes, då har vi klarat the world gig. Vi är topp 20 i alla fall. Det är bättre än inget om det är. Du måste sluta ta tag i mig! Nej, okej. Okay. Vi blev topp 21. Då var vi på en gammal bana än en gång till då. Ni som kör folket, ni får jättegärna skriva i kommentarerna ifall ni upplever samma sak. Får ni också bara gamla banor? Eller får ni massa nya? För jag har bara fått två hittills. Så jag vet att det finns fler, för man ser det när den ska förbi alla funnels liksom. Men ja, vi ska se om vi kan ta oss förbi den här också. Och i så fall så börjar vi faktiskt komma ganska långt på den här rundan. Om jag inte failar, vilket alltid brukar hända. Någon gång så går det åt skogen liksom. Men jag kör bara på. Nej! Fy! Det är så mycket folk. Det här, alltså jag får panik här. Det är inte nice. Åh nej. Åh nej. Åh, okej. Vi klarar det. Vi klarar det. 16 sekunder kvar. Sällan blir det inte samma sak nu när jag faller ner i slutet liksom. Det vore så himla tråkigt. Åh nej, jag ramlar hela tiden. Jag känner mig som en gammal hundleksak som har blivit kastad och i hörnet typ. Åh, 3, 2, 1. Woo! Nej. Nej. Nej, min mardröm. Fruit shoot. Åh, jag klottade två gånger bara. Och alla andra gånger har jag failat totalt. Åh, jag tänker så här. Får jag inte en minst idag, då kan jag väl i alla fall få en till medieval bana. Kom igen, snälla spelet. Var snällt, låt mig vinna den här. Låt mig få en till, liksom, säsong 2 bana. Och sen nöja mig med det. Då ska jag inte klaga. Åh nej. Ja, vi har förlorat. Det är kört. Det finns ingen chans att jag recoverar nu, eller hur? Jag kommer ju bara bli... Jag kommer bli kastad i fruktsalladen som... Ja, ni ser. Det går som det går. Fruit shoot är min värsta mardröm. Förutom typ... gungbrädan och så. Men den är också, den är ju överlevbar. Den här är ju helt sjuk. Ja, vi har failat totalt. Oh, ja, det är så det blir. Eliminated! Oh. Jag ska bara se här ifall det blev en medievalbana efter. För det lär jag blivit det. Hexagon! Ja, oh, det var slutet! Åh, oh, rackars! Så ja, vi fick varken en ny bana eller en vinst i dagens video. Men det är okej. Man kan inte alltid vinna. Vi har fler chanser i framtiden. Hörrni, jag hoppas att ni tyckte att det var kul. Vill ni se mer Fall Guys på kanalen så får ni jättegärna ta och lämna like för och dela med era vänner. Så vet jag att ni tycker att det här är kul. Glöm också inte att prenumerera på kanalen och också på ringklockan om ni inte redan gjort det. Så missar ni inte några av mina framtida videos. Ta hand om mig nu! Ut och springa här i Fall Guys och försök vinna. Och skriv i kommentarerna ifall ni har gjort det också. För jag vill veta hur bra ni är på det här. Så hörs vi imorgon i nästa video. Hejdå! Woo!